Klockan del två av Lina bad för Barba. En kvart är 15 minuter. En kvart, en kvart, en kvart. Vi har 15 minuter, 15 minuter, 15 minuter och så en kvart. Två kvartar är 30 minuter. Två kvartar, 30 minuter. Tre kvartar, 45 minuter. 45 minuter. Fyra kvartar, en timme. En timme, fyra kvartar. Om vi säger kvart över, hamnar vi här. Kvart över, 15 minuter över. Om vi säger kvart i, eller 15 minuter i, kvart i, använder vi den här och hamnar här, kvart i. En halvtimme är 30 minuter. En halv timme, 30 minuter. Då hamnar vi här. Här är pilen. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Klockan är halv sju. Klockan är halv sju. Klockan är 18:30. Klockan är 18:30. Klockan är 6:30. Klockan är 6:30. Men klockan är halv sju. Halv sju. Hur mycket är klockan? Klockan är 10:02. 10:02. Klockan är 10:10. 10:10. 10:02. 10:02. 10:02. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Klockan är 10:10. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Nio minuter i tre. 9 minuter i 3. Kan man säga 10:03, cirka. Hur mycket är klockan? Klockan är 20:20. 20:12. Hur mycket är klockan? 5:02. 5:02. 5:02. 5:30. 5:30. 12. 5:30. 12. Hur mycket är klockan? 5:02. Hur mycket är klockan? 5:30. 12. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är
Klockan är 6. Klockan är 18. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 10:30. 10:30. Eller 10:25. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 7. Nej, klockan är 13:06. 13:06. Man kan säga ungefär 17:45. Eller 17:45. 17:45. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 4:06. 4:06. Då kan man säga ungefär 4:05. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 2:22. 2:22. Men då kan man säga ungefär 2:05. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 5:03. 5:03. Då kan man säga ungefär att klockan är 5 eller 17:00. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 4:07. 4:07. Men man kan säga ungefär 4:05. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 8:22. Nej, 2:22. 2:22. Och då kan man säga ungefär 2:20. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 5:03. 5:03. Då kan man säga ungefär 5:00, som är 17:00. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 7:07. 7:07. Man kan säga cirka 10:07. 10:07. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 1:03. 1:03. Man kan säga ungefär 12:30. Eller 12:30. Ursäkta mig, hur mycket är klockan? Klockan är 9:03. 9:03. Vilken tid går din buss? Bussen går 11:55. 11:55. Vilken tid går din buss? Bussen går 22:26. 22:26. När ska du ta bussen? När ska du ta bussen? Jag ska ta bussen som går 22:26. Jag ska ta bussen som går 22:26. Vilken tid går din buss? Bussen går 03:50. 03:50. 4:10. När ska du ta bussen? Jag ska ta bussen som går 03:50. Jag ska ta bussen som går 03:50.
Nu ska vi träna med appen Emoji Klockis. Den går att ladda ner gratis på telefon eller iPad. Om du vill träna på din dator så kan du använda elevspel.se om du trycker på länkarna. Den ser ut så här. Du kan välja hur svår du vill ha.